Hallå du bara och välkomna in till en ny video. Det var länge sedan, igen, alltså jag vill lägga upp oftare, men det är svårt, det kommer mer, jag lovar. Stay tuned, det är lugnt, jag fixar detta. Till dagens video då, så i förra videon så frågade jag efter förslag på serier och lag. Jag fick båda två, bara den ena tog jag till mig. Så ni kom med väldigt bra förslag på serier. En av dem var att jag skulle göra footdraft-serie. Och det funderar jag fortfarande på hur jag ska göra. Hur det ska bli liksom. Om man ska ta varje typ med pace ena gången. Shooting nästa gång. Men kom gärna med förslag på draft-serie. För det skulle jag gärna vilja göra. Det andra förslaget är att jag kör top 10s. Så om ni vill skicka in videos på den här e-mailen. Får ni gärna göra det. Så typ någon sån top 10-video. Av mina fans då. Så att sen hoppar vi in till laget idag. Och vi har lite belöningar då, som väntar. Jag vill bara säga, jag har inte spelat så jättemycket på Weekend League. Så jag kom broms 3. Det är ju, ja, det är inte jättebra heller. Så nu till det slutliga laget som kostar under 1 miljon, tror jag. Kanske typ drygt 1 miljon. Det här sjukt bra lag. Vi har i mål De Gea, 62 000. Plocka upp som andra ägare. Smalling och Bayi, riktigt, riktigt bra mittbackar. De är trogna som fan, man kan lita på dem. Spelat 100 matcher med Smalling. Han är riktigt bra. Det finns inte mycket man kan säga om de här tre. Carvajal, han är trogen också. Jag plockar precis upp honom. Likaså Alaba, ni ser på hans kort. Sjukt kort där. Sen Sanchez, väldigt bra spelare. Väldigt bra spelare. Jag plockade upp honom i början av FIFA. Och jag har köpt honom sedan dess. Så han är riktigt bra, han är riktigt bra. Busquets, sitter han där för linken mest. Kommer du i kosta här mitten av laget som ska liksom hålla stabiliteten. Kör vi Suarez här på höger COM. För man måste ha mer Suarez som man har under klubben liksom. Sen har vi Nainggolan, huvudsakligen för kemin. Man hade kunnat ta en Hamsic här och sätta in honom, men jag tror att Nainggolan är bättre. Jag ville få in Dybala på något sätt, men det var väldigt svårt att få in Dybala när man har svårt med. Och sen som sagt, Mertens, riktigt bra kort. Om vi plockar fram Pelé lite grann, lite snabbt sådär, så kan man ju se och jämföra liksom vem som är bäst. Om vi jämför de här två så ser man ju starkt att, Mertens har ju de tre viktigaste statsen. Eller två. Ja. De tre. Men de har likadan pace. Mertens har ju 5 mer i skott. Och det är ju riktigt bra. 2 mer i passning. Det är också bra. 1 mindre dribbling. Men man är inte bättre på att dribbla en Pelé. Det är ju svårt. Ironin här är ju att vi är på 123 000. 57 coins. Om vi bara hade fått 400 coins till, så hade vi varit på 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag vet inte varför jag nämner detta, för det är inte jätterelevant till videon, men bara en liten fun factor där. 87 rating, 100 kemi. Nu får vi se vad vår motståndare har för lag, och så ses vi då. I was walking down the street the other day, trying to distract myself, but then I see your face. Oh wait, that's someone else. In my room there's a king size space, bigger than it used to be. What the fuck? Vad är det här för lag? Varför har han brons på striker? Han kommer säkert ha in typ 99 Ronaldo där. Vi kör. Nu vet jag inte hur jag ska. Han pausade direkt. What the fuck? Oh shit, what up? Up! Du trodde. Dab! Domaren. Jag har ju betalat dig. Vad gör du? Vad svaret? In med den! Alaba! Oh, vilket mål! Där! Det är ett fint mål, Alaba. Jag vet inte dock vad han gjorde där uppe, för jag satte på att han skulle stanna kvar i försvar. Men vad ska man göra när Alaba gör mål liksom? Det finns inte mycket man kan säga då. Nej, Smalling! Oh, vilken räddning från De Gea. Det är fin räddning, väldigt fin. Mertens, starkt spel.
Kolla här då. Åh, oh, det tror du inte. Åh, oh, det tror du inte heller. Nej, domar, nu händer det någonting med faulen där, va? Ah, det är jag. Det är så starkt. Det är jag ganska säker på. En video också. Mertens, vilken styrka. Det är härligt, Mertens. Sånt vill man ha. Inpassen. Nej, kunde funka. Kunde funka. Nej, nej! Mertens, du missar inte sånt där. Jag har köpt dig för 300 000. Och du skjuter direkt på målvakten. Det var delvis mitt fel, jag vet. Men fortfarande, alltså han kan ju inte... Oh! Oh! Kill him! Han är borta, han ligger... Lägg den ner, sov. Ja, då 9-goalen, jag ser löpningen, jag ser den. Det trodde du inte. Och sen tillbaka. Och sen Rui Costa. Och sen... Nej, varför skjuter jag? Mertens, det är fint. Mertens, yttersidan. Vilket mål! Mertens, 2-0. Där satt den. Oj, shit. M8A7, det är ett vapen på Black Ops 3, det minns jag. Är det det? Ja, jag tror att det är det. Fan, men jag pratar med mig själv, det är helt sanslöst. Ja, men blås där! Ursäkta. Stängde han av Xboxet där? Vi kör en till match, för det där, jag vet inte om jag visar lagets fulla potential. Grabbar, andra matchen. Nu ska jag visa att det här laget faktiskt är så jävla bra så att man kan... Men varför pausa alla i början? What the fuck? Sen... Åh, oh, vilken mål! Åh, oh, där var någon... Oh. Ja. Men det är en fint mål, liksom. Vad ska man göra? Kolla. Och sen yttersidan av vänsterfoten på höger mål. Ah. Ju mer jag tar... Ej, domaren, det där är rött! Jag hade målchans! Ja, han tog boll. Ja, men fortfarande. Oh shit, what up? Fuck sake. Suarez, hinner du, in med den! Tillbaka, Suarez! Kör igen. Du har ett till försök. Oh shit, du trodde, ja. Men du försvann ju Suarez här. Ja, men Sanchez, din jävla... Sanchez! Oh, vilket mål! Mertens blir nedtagen så jävla lätt. Det är helt sjukt. Jag har en idé. Vad tycker ni om att jag på något sätt tar ut den här Angolan? Och sen att jag får in Fernando Torres. Han ser riktigt bra som det nya kortet. Ni vet, det är blåa. Eller att vi tar in Griezmann på något sätt. Vad tycker ni om den idén? Kommentera. För om vi tar en Griezmann så han kostar typ 100k och då har vi 400k att jobba med. Som vi kan spendera på en annan COM än 9-goalen. Och sen om vi tar in Torres så har vi typ 300k att jobba med och det är fortfarande också bra. Nej, inte en... Papoe, ja. Nu blir det lite risigt här, va? Håller du ute? Herregud vad han blåser med. Oh shit, det där kommer jag aldrig tillbaka från. Den dagen där jag blev ankbreakad så att jag la mig ner på marken och började gråta. Ropa på mamma. Mamma. Och kolla det här målet. Det är så jävla fint, det här målet. Nej, galen, varför gör du? Du är helt fri bakom backlinjen. Och du fucking springer iväg från bollen. Du bara, han bara ser den, inte bara, va? Bara ta bollen. Vilken boll? Och så bara, den bollen. Aha, den bollen. Jag kom precis på att vi måste ta in Pogba. Det gör vi nu. Varför passar jag så jävla långt bak? Alltså, ibland ifrågasätter jag mina Suarez. Det där var inte alls dåligt. Jo, det var jävligt dåligt. Vad fan gör du så? Den där sätter man ju alltid. Varför missar Suarez den? Jag kan inte köra med Mertens. Nej, fuck! Jag öppnar upp en väg. Helvetes jävla... Missa. Att han missar också. Nej. Nej, han kommer lägga in. Fuck. Han dribblar mig. Ta den. Han kan inte få bollen där. Det där är... Ni ser det ju själva. Om du missar den här. Jag svär på Gud. Oh my god. Jag vet inte vad jag ska göra. Och så får han en jävla counterattack. Det är helt sjukt. Han kommer ju missa. Han kommer ju träffa den här också. Hur missar han 2 stycken? Snälla. Någon. Ja! Åh, oh, det avgörande målet! Av De Marcos! Oh my god! Av
Vilken match! Vi sätter 3-2 i sista minuten. 89:e minuten. Nej, det är fint. Alltså, det är ett fantastiskt spel. Det är det som är saken, det är så fantastiskt spel. Det där får man ju faktiskt tacka gudarna för. Men vad tycker ni om det här laget? Kommentera. Och sen skicka gärna in videos som ni gillar. Så ses vi nästa video. Ha en bra dag och hej då.